Det är någon jävla som bankar. Just nu. Kunde jag inte gjort det för en timme sedan att jag var hemma. Alltså. Din lilla människa. Alltså. Men sluta hamra din lilla farsa tacklare. Jag kommer skjuta dig i smalbenet. Skärp dig. Tja allesammans, varmt välkomna ska du vara till en helt ny video här på kanalen. Och som jag antagligen sett på titeln så ska vi alltså tippa omgång 14 av The Allsvenskan Season 2022. Welcome back to this video, motherfucker. Norrköping tar emot Malmö FF på hemmaplan. De brukar ha svårt där borta i Norrköping där Malmö. De har också en Champions League-kvalmatch som har spelat. Så lite rotering i truppen krävs ju inför den här matchen, absolut. Jag vet inte hur bra lag man hade den matchen. Men 3-3 blev det, var lite kämpigare än vad man kanske trodde på förhand mot det där motståndet. De grejer det ju med ett målsmarginal. Norrköping har nyligen sparkat Norling. Vet inte riktigt vem som tar över tränarposten. Just den här matchen. Jag tror inte man får in en tränare till den. Så antagligen så blir det väl assisterande som får brösta den rollen helt enkelt. Men jag tror att Malmö kommer att få det tufft här. De brukar som sagt ha det i Norrköping. Varför vet jag inte. Det känns inte som att de går jättetufft mot ett svagt Norrköping just nu. De är inte alls speciellt bra. Men ändå så vill jag ändå säga att de kryssar den här. 1-1. Djurgården Värnamo, inget speciellt att säga där, men att Djurgården måste eller kommer ta 3 poäng. Gör de inte det blir jag väldigt, väldigt förvånad. Värnamo borta, en annan femma, där kan man förvänta sig någon skräll här och där. Men borta så ska alla motstånd egentligen ta dem som vill vinna guld liksom. Så Värnamo får tacka och ta emot om det bara blir 3-0 som jag kommer tippa den här matchen. Hammarby mot Elfsborg, riktigt intressant match som jag tyvärr inte kommer kunna reagera på med tanke på att AIK spelar samma dag där. Dock så kanske jag ser den innan jag drar på matchen. Det är en annan femma. Hammarby kommer ifrån en ganska överlägsen seger mot Göteborg. Jag tror aldrig jag har sett att Göteborg så dåliga. Jag vet inte om det var Bayern som gjorde dem dåliga eller om de bara hade en dålig dag eller hade svårt mot just Bayern. Jag vet inte fan, men Göteborg var inte alls bra den matchen. Det såg ut som att Hammarby, jag vet inte fan vad, det är helt överlägsen. Det ser ut som när City möter Watford. Det brukar bli typ 5 mål där. Lite bättre effektivitet på City dock än Bayern, så därför blir det mer mål i den jämförelsen. Ni fattar. Tack. Elfsborg har varit lite fram och tillbaka den här säsongen. Tyckte inte de var speciellt bra mot AIK. Då får de ju in 2 fasta situationer och det är absolut viktigt att vara bra på det. Det såg vi att AIK verkligen fick nytta av i slutet av förra säsongen när man fick till det. Då tog man de flesta poängen på just fasta. Nu grejer man en pinne där mot Gnaget efter 2 underlägen. Så det är väl positivt för deras del. Samtidigt så tycker jag väl att Bayern borde ta det här faktiskt. 2-1. Sirius Degerfors, en otroligt menlös match som inte jag kommer att bry mig om över 5 öre. Jag tror inte ens jag har någon i mitt fantasy som den här matchen gynnar överhuvudtaget. Sirius har tappat mycket viktiga spelare nu. Shabani till Norrköping, Zeidan till Malmö. De har kvar KK. 3-1. Göteborg mot Mjällby. Göteborg som gick igenom hade inte sin bästa match mot Bayern direkt. Och Mjällby på hemmaplan är såklart lättare på pappret. Sen tycker jag Mjällby är ett riktigt, riktigt bra lag. Man tappade dock en ledning till 2-1 där senast mot Häcken. Vilket inte var positivt för deras del. De brukar oftast ha en ganska bra defensiv. Faktiskt, sen tycker jag att Häcken ser betydligt mycket starkare ut än Göteborg. Så hamnar Göteborg ett underläge så tror jag väl inte att de kommer att hämta upp det på samma sätt. Jag vet inte riktigt om jag ska kalla det här för skräll eller inte. Men jag tror faktiskt att Mjällby kommer kunna ro hem en vinst faktiskt. Så jag kommer säga att man gör det med bravur. 1-0. AIK mot Kalmar, eller ska jag säga John Guidettis första match för AIK. Då får vi verkligen se det här vi alla har väntat, alla gnagare i alla fall har väntat på så jäkla länge. En Guidetti AIK-tröjan. Han kommer ju förhoppningsvis kunna få in en balja. Jag kan nästan göra ett litet bett här faktiskt. Ska jag göra det med era mina fina följare? Om inte Guidetti gör ett mål nästa match, alltså minst ett mål, så kommer jag att ge bort. Vad ska mitt straff vara? Kommentera. Kalmar har varit också lite fram och tillbaks. De är ett bra lag. De har bra spelare. De är otroligt bra på fasta. Det har Simon Skrabb och Sätra visat senaste matcherna. Sätra tror jag ett mål i 3 matcher i rad. Alla de har kommit på nick då efter den hörna av Skrabb. Och ska man se från förra matchen så har ju inte AIK världens bästa defensiva på fasta. Så man kanske får in ett hörnmål där. Vem vet. Dock så tror jag väl att man på hemmaplan. Nu förlorar de senast på hemmaplan och åker AIK. Så man kanske inte ska dra den grejen. För nu har man faktiskt förlorat den här streaken. Och den, ja men vad ska man säga. Det största positiva man ändå hade inför den här säsongen var hemmaplanen. Men den har ju krossats nu. Förhoppningsvis hoppar vi tillbaks. Men alltså det här är en sån match. Antingen så gör AIK det de ska. 3-0. Antingen blir det 0-0 som det brukar kunna bli med de här lagen. Eller så blir det 1-1.
båda får in en fast situation. Eller 2-1, ganska rimligt AIK för AIK-resultat för några år sedan. Men jag tror faktiskt att det lossnar lite nu för AIK. Man får in 3 mål, släpper dock in 1. För det, hålla nollan verkar man inte kunna göra längre. Så 3-1 tror jag faktiskt att AIK vinner den här med. Det är ett resultat som sticker ut, men ett resultat som jag tror på, om man ska vara helt ärlig. Varberg mot Helsingborg, också en otroligt, otroligt tråkig match som jag helst bara vill skippa, vilket jag också vill göra förmodligen. Det är 2 matcher som spelas, det är den här och en till här på måndag. Och då är faktiskt den här typ roligare, om man ska vara helt ärlig egentligen. Men vi får se lite hur vi gör där, kommentera vilken match ni tycker vi ska reagera på. Vi har i alla fall ett Varberg som vann sin sista match tror jag. Om inte helt ut och cyklar mot Värnamo där. Varberg torskade mot Malmö där, men innan det tänkte jag på, då vann de 3-0 mot Värnamo. Så bara, jag är inte helt ut och cyklar. Helsingborg förlorade senast mot Djurgården, ganska, ja men stabil förlust, eller ja, stabil vinst för Djurgården, ganska säker sådär. De får ett rött kort till Helsingborg i första halvlek och det gör det ju inte lättare att kunna kvittera i en match mot Djurgården liksom. Så nej, jag tycker att Helsingborg, de har tappat det totalt alltså. 2-1 kommer Varberg vinna med. Fuck Helsingborg, alltså jävla super. Sista matchen är Sundsvall mot Häcken. En match som bara skriker, jag menar verkligen skriker, 3 poäng till Häcken. Det är också det jag tror. Kan det bli en överkörning 5-0? Vem vet, vem vet. Nu har Sundsvall tappat sin viktigaste spelare skulle jag vilja säga. Ja, Engblom är typ den viktigaste kanske. Men David Stensson, nu kanske jag är hypar han jättemycket. Han har väl inte gjort något jätteimponerande egentligen. Han gjorde det där målet mot Malmö. Har varit ganska bra i deras mittfält. Men annars är det ju Engblom som sticker ut. Ronaldo har börjat göra mål nu. Ylitop har väl tappat lite. Försvaret, Lasso tycker jag ser otroligt intressant ut. Så jag tror att man inte kommer bli överkörda av Häcken, men förlust kommer det bli med tanke på att Häcken har otroligt bra go i truppen nu. De känns otroligt heta. Jeremejeff kommer nog att göra något mål den matchen. Så jag säger att det blir 2-0 eller 3-0. Jag lutar mer åt 2-0 om jag ska vara ärlig. Så då gå på den känslan mina vänner. Mest av lägena i livet, gå på magkänslan. Inte alla, för det kan vara fel många gånger. Men sådana här lägen, resultatmässigt, gå på magkänslan, det är alltid viktigast. 2-0 tror jag att Häcken vinner med. Det där var mina tippningar. Comment your tippnings below the video. And I will see you tomorrow when we gonna make a really fun video, I believe it is. What do you think is for video? Comment down below. And don't forget to like and subscribe on the channel. Bye bye!